Strikeforfolk, välkommen till en ny video. God morgon, vad är klockan? God morgon, vad är klockan ens? Klockan är 22:22 och vi säger god morgon från typ Drottninggatan som luktar bajs idag. Varför luktar det skit här idag? Det gör fan det. Tjena. Jag brukar börja mina vloggar med såhär att jag käkar frukost. Och ni kanske känner, vad gör du i stan nu som? Vi ska käka frukost idag i stan, vi ska käka frukost på Pong faktiskt. Ni har den där borta. Ding, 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 ding. Ja. Så jag och Daniel ska gå till Pong. Men nu har vi inne och käkat Pong, jag är skithungrig Daniel på riktigt. Vi kör. Jag har inte tagit någon natt, käkat någonting. Vi rör dit. Vi är på Pong nu och jag tar lite mat här. Det är mitt kök. Sen ser den klassiska Samuel-tallriket. Sushi. Det här var någon nya grejer, jag vet inte vad det är, men de såg nice ut. Sen har bara kyckling, jordnötssås och så här nudlar och grejer. Fett jävla gott Pong om ni kollar på det här. Och ni känner så här bara Samuel, du är en grabb som vi jättegärna vill sponsra med lite gratis mat. Jag vet inte om ni vill det, men om ni vill det, då får ni jättegärna bara göra det. Nu ska vi käka och må bra. Där är min frukost. Ärligt nu Daniel, ärligt, hur luktar det? Det luktar skit! What the fuck, det luktar balle på Drottninggatan, vad är det som har hänt? Jag har faktiskt varit inne på Scandinavian Foto med Daniel och jag beställde ett objektiv. Det är objektivet jag testade i min vlogg som såg ut här. All right, vi testar ett objektiv här, det är ett... Vad är det för något? Det är ett... 714. All right, det är fisheye, det är nice. Jag tycker det är nice. Det är riktigt nice. Vad säger ni? Kommentera. Det beställer jag nu för väldigt många tyckte det var fett nice. Jag tror det var typ ingen kommentar om att det var dåligt. Alla sa att det var nice, är det dagen? Ja. Ja, har du läst kommentarerna? Ingen hate. Har du läst? Nej, men ändå. Det kommer ta någon vecka tror de innan jag får det. Sen kommer jag ha det och det kommer bli fett nice. Så det var typ det vi gjort nu. Jag och Daniel ska till Uppsala då faktiskt. Och tåget går om 1 timme och 10 minuter. Vi ska till Uppsala och bara kolla in staden och bara kolla vad som händer. Och sen ska vi träffa Robin från WeHype, en riktig King Kong. Och om det är typ det, så vi får se. Jag har varit i Uppsala typ en gång, 10 år sedan. Så jag minns typ ingenting om hur det var eller någonting. Men tåget går om typ 1 timme, så vi måste hitta på någonting 1 timme. Daniel, vad kommer man göra i Stockholm i 1 timme? Vad hinner man göra? Jag vet inte. Det är det, vi vet inte. Alltså fan. Om hon här bor i Stockholm och det är så här. Man måste vara runt T-centralen, 1 timme har ni på er. Vad skulle ni göra då? För det är fett äckligt väder, jag vill säga typ helst vara inne och typ. Jag vet inte, fan. Jag vet inte, vi syns snart, hej ho. Tjena, okej, grejen är så här, vi hade tydligen första klass biljetter på våra tågbiljetter till Uppsala. Wow, så, nice. Ja, det är nice. Så vi kan tydligen sitta och chilla här, vid något så här ställe här uppe i centralen. Vi bara, oh, fan vi måste sitta och ställa så här med soffor och grejer, vi kan chilla i. Fy fan vad tur vi har att vi kan chilla här. Ja. Så här perfekt ställe. Så tåget går om typ en halvtimme kan vi gå in tror jag. Det går om typ 40 minuter. Mm. Så då kan vi gå in och chilla. Men så länge vi chillar vi här. Och det här är ju i centralen. Så vi kan ju bara vara här. Oj då. Tjena. Samuel. Robin. Hallå? Tjena! What's up? Tåget går om 10 minuter Daniel. Om vi ska in och käka Donken nu, eller köpa med oss Donken, då måste vi dra nu. Ja. Tåget går om exakt 12 minuter. Vi står här över Donken, vi vill såhär lukta Donken här. Så vi tänkte då typ köpa en paj eller glass och ha på tåget. Så vårt tåg går om 10 minuter Daniel, vi måste jalla. Daniel, vårt tåg går om 8 minuter och vi står och beställer Donken. Och vi vet inte vart tåget går ifrån. Vad är min trapp? Fan, okej, vänta, okej. Tjena. Ingen stress. Ja, vi frågade några precis dem så vi måste skynda oss om vi ska hinna med tåg. Det är då spår 1-2. Tjena. Jag hinner inte, jag sa mycket snäj till en bild. Nej, jag känner mig som en dålig människa. Nej. Jag tror tåget går om typ 2 minuter. Alltså Daniel, vi var här typ 3 timmar innan tåget gick och vi höll på att missa. Vi gick fram till några som jobbar och bara vart till spår 3. Och de bara, det är ditåt. Och de bara, ska ni med Uppsala tåget? Vi bara, ja. De bara, ni borde verkligen skynda. Och vi bara, löpte. Och dörrarna stängdes precis också. Dörrarna bara stängdes, men det är såhär. Oh my god, jag fick panik. Det är såhär troll, de stängs. Ska man klicka så att de öppnas med? Ja, jag vet. Ja, fy fan. Alltså... Vi löpte till tåget. Jag trodde verkligen inte vi skulle hinna med det. Och det kom, jag hörde en grabb säga, jag bara, Sampe, kan vi ta en bild? Och jag sa till honom, jag bara, hinner inte, sorry. Förlåt. Jag har aldrig sagt nej till en bild innan. Det kändes fan konstigt. Förlåt. Alltså, oh my god. Ja, alltså shit. Tror att han kollar på den här videon så. Ja, förlåt. Alltså jag oh my god, mitt hjärta, du fattar inte. Jag var helt nervös att skulle. Men det var ju minuter från att tåget skulle åka. Ja, var inte rädd för att komma fram och fråga om bild om ni vill ta det. Men det här var bara rare special item att tåget skulle gå precis. Shh, shh, shh.
framme i Uppsala, vi är framme i Uppsala, bam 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 bam. Jag typ inte varit här sen jag var typ såhär 5 år tror jag, helt ärligt Daniel. När var du här senast? Tror jag typ 4-5 år sedan. Jaha okej, då har du varit här. Ingen aning, vi ska träffa Robin tror jag, och någon mer kanske, ingen aning. Men vi ska typ käka igen, och de säger, Robin ringde mig förut och bara, Samuel, har du käkat? Jag bara, ja, men det var frukost. Det var frukost, och det här nu var bara mellis säger vi. Vi, jag vet inte, vi får se vad vi varit för sig, ingen aning. Men vi hörs och syns. All right, nu är vi framme på en hamburgerrestaurang som heter Bastard Burgers faktiskt. Riktigt nice. Så vi sitter här och snackar och chillar med Robin, Gustav och Fredrik, exakt, och Vedan också med. Så käk lite burgare där, de tog mig till burgarstället såklart. Ni tänkte på det sen, ni vet att jag gillar burgare. Det var de tänkte på, jag kände på mig det. Jag och Daniel käkade pong innan, men det är så här, det är nice med lite efterrätt liksom. Så vi tog en burgare, ska käka, bara gött oss lite, nice. Your reflection in my wine glass. That's when I look away. Can't stand and think about losing your fine ass. How the fuck I let you slip away? Life for the party but I'm dead inside. Vi är framme vid WeApps nya kontor. Det verkar riktigt jävla fräsch. Men så här fräscht, så här, ser lite nice. Schysst. Nocco också. Det är ja, lite avundsjukt alltså. Nu är vi ute, vi har varit inne och snackat. Jag var inne och chillat med så här WeApp-grabbarna så här i typ 4 timmar va Daniel. Det är helt sjukt. Vi har varit inne fett länge. Riktigt sköna grabbar, de är fett nice. Vi bara satt och snackade, bara hade det nice. Och sen vi ska smälla upp en nice serie som kommer på min YouTube-kanal här nu framöver i mars och april tror jag. Det kommer bli fett nice. Ni har verkligen någonting att se fram emot, måste jag verkligen säga. Det kommer bli fett nice. Klockan är så mycket som 18:48. Vårt tåg går om 50 minuter, precis typ. Så vi tänkte så här utforska staden lite om vi hinner. Det är en ganska liten stad, Uppsala. Det är så här en liten, i alla fall i stan. Men de sa, om man går ut här så går man höger, vänster. Då finns det några ställen så kanske typ så här ta någon bild till Instagram, ingen aning. Och bara grunt och visar. Så fan, häng med. Vad gör folk som bor i den staden? Det är helt dött här. Vad är klockan? Typ 8. Så vårt tåg går om ungefär 10 minuter va? 10 minuter, en kvart, en pizza ungefär. Så vi är på väg till stationen, centralstationen eller vad fan det är. Men jag måste verkligen säga, wow! Klockan är typ så här 8 nu, staden är helt dead. Det är ingen ute och går, okej det är faktiskt några. Han cyklar runt liksom på här. Mysig stad faktiskt, jag tänker mig att det är ett mysigt där på typ så här sommaren och så. Men just nu finns inte jättemycket att göra här, allt är sänkt upp, det är tisdag. Så tjena hej, läget nice. Ice tray on nigga flooded, ice. Yeah. If a nigga hating, call him Joe Budden. Pussy! Cool outside and it's press button. Had that nigga mad cause your bitch fucking. Fuck it, ice trader gang. Fuck it. Okej, vi är framme i Stockholm nu och ja men det, alltså det, fan det går snabbt till Uppsala. Ska vi ta typ, åker lite imorgon igen då? Vi kör, kingen, kom igen. Daniel, du ska hem till dig, jag ska hem till mig. Nice. Jag vet inte vad jag ska göra, typ kanske, jag är jävligt hungrig helt ärligt. Jag vill typ damma någonting. Vi kanske dammar någonting, ingen aning. Vi ska dra hem i alla fall, tror jag. Om inte stannar och dammar någonting i stan, jag vet inte. Men vi tar oss dit. Hej, god morgon gott folk, välkomna till en ny vlogg tänkte jag säga. Men det var faktiskt samma vlogg. Vad hände igår? Jag åkte hem, käka. Och du somnade, jag somnade innan klockan 1 igår typ. Innan mig typ, nej jag somnade innan. Jag somnade vid såhär 3, 4, 5 på morgonen typ. Varje dag som jag typ 2 veckorna. Men igår, i natt somnade jag typ såhär 21 tror jag. Det är rekord för mig, det är helt sjukt. Så jag filmade inte så här jättemycket igår kände jag. Så jag kände så här, jag gymmade inte igår heller. Så Tela kom här precis hem från skolan, tjena. Tjena. Och vi tänkte dra och gymma nu. Och jag tänkte så här bara, pumping varför inte bara iron. Vad sa du? Pumping iron. Ja, vi ska pumpa lite iron, lyfta lite järn, lyfta lite skog. Nej, ingen aning, man kan säga massa grejer. Men vi ska då gymma i alla fall, vi får se vad jag ska köra på gymmet. Men man måste komma på vad man ska köra innan man har kommit in på gymmet. Annars blir passet, vadå? Kaos. Nej, vad blir det? Har du inte kollat mina videos? Nej. Annars blir passet 50% sämre. Och det är väldigt viktigt, jag tror jag ska köra rygg. Så jag bestämmer, här är man nu. Jag ska köra rygg idag, nice. Jag måste käka någonting också. Men nu då vi gymmar och ser vad som händer. Ching chong pling pong. Välkommen till match, vi behöver beställa. Hej, 4 cheeseburgare. Det är bra så. All right, vi har Max här nu. Jag tog 4 cheeseburgare, ska käka dem. Och vi är utanför gymmet typ precis. Så jag ska bara käka dem. Det blir riktigt bra pre-workout eller så här. Vad kan man säga? Vad säger man?
Eller man, jag vet inte, vad man brukar... Pre-food. Nej, ingen aning, man säger något skit. Men nu ska jag käka det här, mår jävla bra, nice, king. Hitta den så bara gör det, kolla. Den så bara jag inne på gymmet, släng den. Jag vet vad fan ska jag göra. Nice pass eller? Åh, oh, okej, okay, passet var sådär, jag vet inte om jag ska vara helt ärlig. Alla mina ryggpass senaste typ månaderna. Eller inte alla månader. Det är på det här gymmet bara. Det är typ på det här gymmet. Ryggmaskinerna suger här. Uh-huh. De är bara helt värdelösa, det finns typ inga ryggmaskiner. Och det är typ mycket folklökigt, jag filmade typ ingenting på gymmet. Jag filmade lite, men mycket kommer jag inte ta med för det blev så dåligt filmat och så vidare. Så det var därför inte var mycket från gymmet idag, sorry för det. Passet var inte så bra. Det var inte bra alls om jag ska vara ärlig. Och sen var det bara mycket folk, var lökigt såhär. Theodor körde armar och bröst, han ville köra sina grejer. Så jag hade inte riktigt någon som kunde filma mig heller. Och vad typ det. Men det kommer komma fler gymbloggar i framtiden, det vet ni. Det finns massor av gymbloggar ni kan kolla på min kanal som redan finns uppe om ni vill kika. Men fan, jag vet inte. Det är nästa post, det blir bättre, okej? Okay? Ja. Nice, nu drar vi hem och käkar.